Ann Hopfgarten heter jag. Jobbar i Hammarby handbolls herr handbollslag. De spelar i elitserien. Och sen är jag involverad mycket i bland deras ungdomslag och NIU-eleverna, de som går på handbollsgymnasiet då. Jag är också sen ganska nyligen tillbaka sjukgymnast i damlandslaget och vi ska åka och spela VM nu. Det ska bli jättekul, hoppas jag ni tittar på. Det är om en vecka. Mitt dagliga jobb är på Sport- och rehabkliniken i Vasastan. Så det är jag. Halkat in på handbollen av en hel slump. Jag har aldrig kastat boll i hela mitt liv. Jag kommer från gymnastiken, så det här blev ett jättehopp för 15 år sedan. Och det är superkul. Vi tänker prata om vad en hjärnskakning är för någonting. Och vad vi ska göra om skadan är framme. Och så tänkte jag gå igenom hjärntrappan. Och så finns det en hjärntrappa för skolan också som jag tror ni har fått här. Har vi tid över om jag pratar fort eller om det inte är jättemycket frågor, för ni får avbryta och ställa frågor, så har jag ett litet patientfall som är på riktigt. Och sen, det här kommer vi inte göra nu, men det här är till för er, för ni alla kommer från så olika specialförbund här eller från olika idrotter. Och de här hjärntrappan som man pratar om handlar otroligt mycket om boll och puck hela tiden. Och det är ju långt ifrån alla här som håller på med boll och puck, om jag har förstått deltagarlistan rätt. Vi bara går igenom. Vi har ridning, skidåkning, kampsport, handboll, hockey. Ingen hockey. Innebandy? Bra. Vad har vi mer? Gymnastik, har vi någon här? Stod det på deltagarlistan? Vad synd. Vad har jag glömt? Rugby. Åh, förlåt? Bandy. Och bandy, ja. Precis. Bra. Tänkte jag visa en film här. Nu är den lite lång i introduktionen, men jag vill att ni ska se Eriksdalshallen där jag tillbringar jättemycket tid. Vi ska inte titta på det här anfallet. Det kommer vända spelet och det kommer ske en grej här borta sen. Det vänder alldeles snart. Och ni ska hålla utkik efter en kille som har nummer 9 på ryggen. Han är inte riktigt inne än. Han kommer alldeles snart. Nu vänder spelet. Nummer 9 kommer springa in här. Här kommer han, va? Där. Och tjong! Puff! Pang! Den är inte så härlig. Här får han alltså en armbåge i luften av anfallaren. Och sen när han ramlar så slår han i huvudet. Det här var bara för att visa. Ja, vi kan återkomma till det här om det finns tid över. För att den här killen är ju då patientfallet. Här råkar han ut för en smäll till. Det är en lite dålig film det här. Men den är fortare. Kortare. Nej fan. Man får inte svära i på webbsändning. Räddning, kasta ut, pang! Ja, den är inte så härlig, den ska vi titta på igen. Den här kom upp på... Det här renderar till noll utvisningar vill jag bara säga. Ingenting händer, de får frikast. Och jag är så arg som ett bi och skäller och bråkar med domaren så jag får gult kort. Det är det enda som händer på det här. Den här killen trodde jag var död. Så det här har kommit upp på domarkommittén och så här får det ju inte gå till. Vi tittar på den igen. Kolla nu. Han tittar på kontring. Ska jag ta bollen? Pang. Då kommer en kille rakt ut från bänken och nitar honom. Det är inte härligt. Sen ska ni få se en till. Det blir mycket handboll då eftersom jag jobbar i handbollen. Det här är på EM. Damlandslaget som var i Sverige. Stor handbollsgrej som tyvärr inte gick så bra. För tjejerna. Ska vi titta på den här kantspelaren här. Mellegård heter hon. Pong, pang, koff. Titta nu här på hennes ögon. Det ska vi återkomma till. Vi tittar igen. Här får hon målvaktens knä i sitt huvud. Det kommer igen. Där, puff. Och där slår hon i huvudet.
Och så tittar ni på hennes blick. Nej, nu ser man inte lika bra det. Vi ska pausa den sen. Den är fruktansvärd den här smällen, eller hur? Rött kort. För målvakten. Vad är en hjärnskakning då? Det finns jättemånga definitioner på hjärnskakning. Och det här, och att det finns så många definitioner på hjärnskakning, det gör att många av er har säkert haft en spelare eller en idrottare som har fått en hjärnskakning. Man åker in på akuten. Akuten säger, går jättebra. Det här är ingen hjärnskakning. Nej, okej. Okay. Vad händer då? Nej, men vila några dagar så spelar ni sen. Det har vi alla varit med om, eller hur? Ja. I min klubb var vi om junior. Det var bara för 3 veckor sedan. Han var till och med avsvimmad. Nej, men du kan nog spela imorgon. Ta det lite lugnt ikväll bara. För att det finns så många olika definitioner på hjärnskakning. Och inom idrottsvärlden så jag vet inte, man kallar det en lätt hjärnskakning. Det finns idrottshjärnskakning, det finns allt möjligt. Men allt är en hjärnskakning. Det här är en definition som IOK och FIFA använder sig av. Slag mot huvudet, direkt eller indirekt. Indirekt kan vara en rotation. Jag ska återkomma till det sen också. Att det snurrar till och då, det snurrar i huvudet. Och så får man olika symptom som kommer på nästa bild. Det här är viktigt. Oftast inte medvetandeförlust. För man behöver inte alls varit tappat medvetandet för att det ska vara en hjärnskakning. Symptom. Huvudvärk. Man ser stjärnor. Man har svårt att titta. Blir ostadig på benen. Darrig på händerna. Aggressiv. Det måste ha varit VM i fotboll för det som blir då i sommar 4 år sedan. Så tror jag det var en semifinal och en kille fick en smäll. Jag hittade faktiskt inte den. Jag letade men jag hittade inte. Och så kommer de in och så vill de titta på honom. Och han är så himla förbannad den här spelaren. Så han slår undan domare och medicinsk personal. Och, låt mig vara, jag vill spela. Och det kan han ju vara för att han vill ju spela. Det är ju semifinal i VM. Jag vill också spela det. Men man tror ju, när vi pratar om det här så tror vi ju att det är hjärnskadan som gör honom så aggressiv som han är. Personlighetsförändring, det är väl det. Här är mer att jag kommer inte ihåg. Eller jag vet inte. Vi använder oss av någonting som heter skatt. Och har precis kommit ut en ny skatt, 5. Som jag inte är helt säker på om den är helt publicerad ännu. Men den, nu 2017, för det har varit en stor hjärnskakningskonferens om det. Men det finns ett redskap som heter Skatt 3. Det behöver ni inte använda. Det är otroligt krångligt. Och den är till för medicinsk personal då. Det finns medvetandeskårer. Och det är till för läkare. Ni har inte den här faktiskt. Och det finns andra skårer, hur man mår. Och man ska göra balanstester. Och allting. Det finns... Den använder vi oss av, men ni har en annan här som ni har fått sen. För att återgå till det att det finns flera olika definitioner på hjärnskakning så är det här var en konferens i Karlstad som går varje år som också handlar om hjärnskador. Man kallar det för lätt hjärnskada. Vi säger inte bara hjärnskakning längre. Hjärnskakning låter lite trevligt, det, liksom, det skakar till och sen går över. Man behöver lätta hjärnskakningar, då är medvetslösheten inte längre än 30 minuter, om det finns en medvetslöshet. Man har inte minnesstörningar över ett dygn. Och de här skakningarna och darrningarna och huvudvärken och konstiga synfältsrubbningar eller vad man nu kan ha, de ska gå över. Då har man en lätt hjärnskada. Så det är lite andra kriterier faktiskt än bilden innan. Det är bara för att jag ska visa att det finns massor. Och åker man till USA så finns det ännu fler definitioner på vad en hjärnskakning är.
Så på något sätt måste vi bestämma oss. Och jag har bestämt mig för att jag använder den här skatt 3. Ja. Det här har ni fått. Den här är jättebra. Den här visste inte jag ens om att den fanns. Var det den? Ja. Och den är publicerad 2013 står det på den. Men jag såg den i en artikel från 2017. Det står 2013 här nere. Mm. Ja. Men jag såg en senare artikel och den är till för alla idrottsledare. Den är jättebra. Någon som vet om den finns på svenska? För jag har inte sett den. Nej, men då får vi... Alltså, jag tycker den var super, super, super bra. Ska vi se om det kommer någonting här. Yes. Då är den uppdelad lite enklare. Den här skatt 3 är så omfattande. Plus att man måste kunna göra medvetande bedömningar på den. Att man bara tre steg här. Titta. Ta bort. Kolla hur spelaren ser ut, eller idrottaren ser ut. Skakar hon, eller gråter hon, eller skriker hon, eller är hon helt tyst? Så kan man ringa in lite, för man tror att man ska komma ihåg sen när man går till, om man nu behöver köra in idrottaren till sjukvården, man kommer inte ihåg. Det är så mycket runt omkring. Så kan man ringa in, kräktes hon, var hon yr, hade hon huvudvärk, var hon förvirrad? Sen ska jag gå bort ifrån den här, för sen ska vi gå tillbaka till frågorna. Det finns jättebra frågor. Tillbaka till bildspelet. Där går jag tillbaka till bildspelet. Där. Här! De här är ju super, super bra. Nu är det också lagidrott här. Och nu måste alla ni som inte håller på med lagidrottarna tänka vad ni ska fråga. Vilken tävling är du på? Eller vad är, du kanske är på träning? Vilken halvlek är det? Ja, men det är andra halvleken. Ja, bra. Vad står det då? Ja, men jag vet vad det står. Ja, men vad står det? Ja, men jag vet vad det står. Vi leder. Ja, men vad står det i matchen? Ja, det är ett tecken på att den här spelaren har en hjärnskada eller en hjärnskakning. Du måste kunna svara. Jag kan köpa till handboll till exempel om det står 23-28 att man säger 23-27. Men ni förstår vad jag menar. De blir jätteirriterade när de känner att de borde kunna veta mer men inte vet det. Då blir de förbannade. Ja, men jag vet! Precis som den här i VM-spelaren som blev tokig när han skulle bli utbytt. Så blev han inte utbytt. Det är det som är det konstiga. Kommer ni ihåg den här sekvensen? Nej? Någon nickar. Ja, ja. Han blev inte utbytt först, eller hur? Vem var det som nickade? Ja, visst blev han inte det? Nej. Och sen fick han gå. Det var helt galet. Ja, det gjorde han till och med. Det är helt galet. Jättebra fråga om man är en sport som är mycket mål. Ja, vet du vad? Nej, förlåt, jag ska inte peka det. Nej, du får jättegärna peka. Det är jag som har glömt att säga. Heider behöver att du läser det du ser. Ja, förlåt. Ja. Vem gjorde sista målet? En sport med mycket mål. Vad kan man fråga i... Jag tänker mycket på alpint som är mycket hjärnskador i. Vad skulle man kunna fråga där? Visst hade vi någon alpinare här? Ja. Mm. Vad skulle man kunna fråga där? Ja, det är lite svårare vem som är sista målet. Men man kan ju fråga hur sista åket gick eller något sånt. Man frågar hur åkningen har gått. Ja, den här gick bra. Eller, ja... Svarar de då? Det är bra. Mm. Det är ganska bra. Ja, jag vet inte. Det är ju jättesvårt. Ja. Men jag försöker tänka efter. Vi har ju några frågor. Mm. Men det är ju mycket plats och var. Och sen vet jag att jag hade ju lite så här man skulle räkna bak. Ja, men precis. Typ sådana grejer just när man inte kan riktigt fråga om vi är halvlek eller... För
För de finns ju de här skatten att man ska räkna baklänges eller räkna 2, 4, 6, 8 eller 8, 6, 4, 2. Mycket, ja men lite så här när de är födda och lite så att de har koll på sig själv. Ja. Mer än just när. Ofta så kan det vara så att man kommer ihåg när man är född, men man vet inte var man är just nu. Så att ni ska tänk på det ni som har. Ni ska försöka ändra de här frågorna till eran idrott. Och sen så vann ni matchen. Ja. Det tror jag är lite åldersbetonat också. Jag har ju vissa spelare som inte vet när de är födda knappt. Nej, du ser. Ja, kanske. Ja. Det är en annan fråga. Ja, det är bra. Nej, men det är sant. Försök att hitta vad man kan fråga. Men man ska inte kunna svara, jo då, det är bra. Bara så att man vet om det. Utan man måste vara mer specifik i sina svar. Det här är en jättebra grej. Superenkelt. Hur mår du mellan 0 till 100? 82. Varför mår du inte 100? Är ju följdfrågan då. För att jag är förkyld. Ja, men okej. Då kanske det inte är så farligt det här. För att jag känner mig, jag vet inte, lite, och så blinkar spelaren. Jag känner mig lite, ja, lite blinkig. Jag kan inte ens förklara ordet. Det kan nog inte spelaren heller. Bra, då sitter du. Eller då kliver du av hästen eller då är du inte med längre. Det här är jätteenkelt. Det här behöver vi inte ha några fina formulär om. Hur mår du mellan 0 till 100? Ja, det här är det viktigaste idag. Red flags. När ska vi skicka den här idrottaren, barnet, vuxna till sjukhus? Och det här står på era tools där. Recognition tools. Och det här finns inga, ja men det var inte så mycket, utan här ska man till sjukhus. Man ska till sjukhus om man klagar över nacksmärta. Då ska man fundera på om man ska flytta den här idrottan överhuvudtaget eller om man måste ringa ambulans och låta den ligga still ifall den har en nackskada. Man ska till sjukhus om man är om spelaren, idrottarna är irriterad eller förvirrad. Om idrottaren kräks mycket. Här står det upprepade kräkningar. Det står inte en kräkning. Där får vi försöka ha någon form av lägga ihop pusslet om det är fler symptom, om det bara är en kräkning. Självklart i sjukhus om det är anfall eller ryckningar. Även om de är korta. Det ser vi också att idrottaren ramlar och så ligger den och gör några kramper och sen är det bra. Men absolut i sjukhus. Svaghet eller tinglande eller brännande känslor i armar och ben. Om man har någon form av domningar i fingrar eller ben eller att det känns annorlunda i extremiteterna. Absolut i sjukhus. Och kanske inte ska röra spelarna heller, för då kan det ju vara nackskada. Desorienterad, man vet inte vilken dag det är. Eller vad kungen heter. Det kanske de inte vet ändå. Vad kungen är, nej precis. Jättedum fråga. Men de kanske vet vad, ja, någon annan YouTube-stjärna heter. Men det vet inte vi kanske. Nej, precis. Ja. Ser ett behov av någon form av så här, vi borde prata mer med varandra. Exakt, exakt. Vad är du intresserad av? Ja, men precis. Man borde veta vad det är för månad i alla fall. Ökande huvudvärk som inte, alltså som den går inte över och den stiger och det gör verkligen ont i huvudet. Att de är konstiga, de uppför sig ovanligt och att man ser dubbelseende står det här. Men det är också om man har mycket svarta fläckar eller tunnelseende. Ja, förlåt. Vilka av de här tycker att man ska ringa ambulans? Ja, bra fråga. Jättebra fråga. Idrottaren klagar över nacksmärta, ambulans. Anfall och konvulsioner. Ryckningar, ambulans.
Då vet vi inte om de har fått något EP-anfall heller. Det kanske är en som har EP från början, men nu har du ju sett en smäll. Absolut. Svaghet och tingland och brännande känslor, armar och ben. Ja, det skulle jag gjort. Det skulle inte jag flytta på den. Så de, nacksmärta, ryckningar, brännande känsla, då skulle jag ringa efter ambulans. Jättebra fråga. Får jag bara säga, ja. Ringa till ambulans tycker jag, det kan ni alltid göra. Ja. För de gör en bedömning om de ska skicka någon eller inte. Ja. Så var inte så att ni måste, okej, jag ser att benet är av, då ska jag ringa. Utan ring alltid och sen så rådfrågar ni sig, det här ser vi, så kommer de att göra bedömningen. Så var aldrig rädda för att ringa efter ambulans. Nej, det är faktiskt ett jättebra svar. Det är ett bättre svar. Det är det. Ja. Men i de lägen när man ringer ambulansen och de ger dig råd på vad jag kan göra, även om jag är osäker på vad jag ska göra om de inte kommer? Ja, alltså man kan... Om du ringer och du har en och du säger jag har en idrottare här som jag vet har fått en smäll i huvudet, klagar över ont i nacken, då kommer de. Mm. Jag kan inte se en annat scenario. Nej. Men mot förmodan när de inte har ont i nacken, när det inte kommer till de fall där ambulans inte är nödvändigt? Nej, spelaren har kräkts en gång och har huvudvärk och ser lite dubbelt. Vi tar det scenariet. Det är jättevanligt. Då åker man med, en vuxen åker med och åker upp till sjukhus. Okay. Ja. Men alltid med en vuxen. Mm. Fråga där. Mm. Många av våra anläggningar har sina krage. Mm. Med hår och utrustning. Ska vi använda dem eller ska vi ta bort dem? Nej, kragen måste vara kvar där. Men du ska inte sätta på kragen om du inte vet hur man sätter på, hur man vänder spelaren. För du måste vända i block och sätta på i block. För att om du vänder och huvudet är kvar så kan ju den nackkotan som eventuellt är frakturerad kan ju sticka iväg och göra sönder ryggmärgen så man blir förlamad. Så det ska ju medicinsk personal göra. Men ta fram nackkragen, låt det vara där. Sen kommer de, det kan ju vara så att det finns en doktor på läktaren som kommer innan ambulansen här, som kan hjälpa till med nackkragen. Vi har alltid nackkrage, den sitter doktor med på våra matcher. Men i elitidrotten har vi lite, eller på vuxen elitidrotten ska jag säga, så har vi det ju lite mer förspänt eftersom vi har en doktor på plats alltid. Så ju högre upp egentligen man kommer i elitidrotten, desto lättare är det, för det är mer folk som kan hjälpa en. En fråga. Ja. Hur pass illa har du varit med om någon som har fått en hjärnskakning? Hur långt har det gått? Ja, det är precis det jag har. Och jag visade några bilder i början här. Två filmer som jag visade var på samma spelare. Jättelång tid tog det innan han kom tillbaka. Om vi hinner så ska jag berätta om hans historia. Mm. Så det här i sjukvården, som sagt, vi kallar de här för red flags. Det ska bara sitta i huvudet. Röda flaggor och ring ambulans. Ja. Hjärnan är som en... Det här är lite spännande för att... Det skulle jag kanske sagt tidigare. Hjärnskakning eller hjärnskada, det är ju den svåraste idrottsskadan vi har. Jag har i massor med år varit ute och föreläst hur man ska ta hand om muskelskador, man ska linda och man ska hålla tryck och upp med benet högt och sådär. Men bara på senare år har vi börjat prata om hjärnskakning, och det är lite konstigt för det är inte så farligt att få en stukad fot, även om det i framtiden kan ge ett skadat knä om man inte rehabiliterar det. Som i sin tur kan ge onda knän när man är 35. Men hjärnskakning ger ju men för livet i hela vardagen. Massor med kända idrottsmän och kvinnor som har fått sluta på grund av det här. Och okända också. Barn som har fått sluta. Vi ska ta det sen här. Vad som händer är, om hjärnan är en boll och så får man ett slag utifrån, så trycks bollen ihop och sen så dras den isär och sen går den tillbaka till normalt. Då skadar man hjärnceller och vävnader runt omkring.
Det som också sker om man får ett rotationsvåld, man får en smäll som händer på första filmen när den här spelaren Nisse får en armbåge i huvudet, att han får en rotation av huvudet så här. Det drar åt ena hållet. Då ligger hjärnan i mitten och så ligger det en massa vätska runt omkring. Då brukar en hjärndoktor från Luleå, han brukar beskriva att det är som ett litet blåbär som ligger i vätska. Och det här blåbäret bara snurrar runt. Vätskan runt omkring snurrar runt. Så det blir spinn i hela huvudet. Det är faktiskt mer allvarligt än en direkt smäll rak pang. Så allting som får huvudet att rotera, så får man spinn på vätskan. Så det är alltid en skada på hjärnvävnaden. Alltid en skada på hjärnvävnaden. Hur liten hjärnskakning du än har, så har du fått en skada. Precis som när du får ett blåmärke på benet. Det är ju alltid ett blåmärke. Ibland är det mycket, ibland är det lite. När vi pratade om de här symptomen innan. Illamående, dubbelseende, stjärnsmällkänsla. Ju fler sådana du har, ju sämre prognosen är det hur lång tid det tar att rehabilitera. Och sen så säger man att 90% av alla hjärnskakningar är de här lätta hjärnskakningarna. Det var en slide innan där det stod att det är inte medvetande förlust över 30 minuter. Symptomen går över efter 24 timmar. Och så var det någonting mer som jag i stunden nu glömde bort. Men det här är ju spännande, så kommer sen. 10-15% har kvarvarande symptom efter 3 månader. 3 månader. Vi vet att den här hjärntrappan går över 7 dagar. Då ska man vara frisk. Men 10% har kvar symptom efter 3 månader. Hur ska vi göra då? Ja, så kom det in här lite grann på hjärnan igen. Det var lite oordning på de här. Alltså. Men precis som en muskel som får en smäll och det blöder inne i muskeln. Så när hjärnan får en smäll så behöver cellerna återhämta sig. Precis som en muskel måste återhämta sig. Och det tar ungefär 10 dagar. Jag pratade med en neurolog igår om just de här 10 dagarna. Hon säger absolut det tar 10 dagar. Då frågar jag varför är hjärntrappan 7 dagar då? Ja, det vet jag inte, sa hon. Det här är det som är livsfarligt. Om en ny hjärnskakning sker då innan den här återhämtningen, som åtminstone tar 10 dagar, ibland längre, får man en ny skada här. Så blir det, jag kan inte ens förklara det för det är oerhört komplicerat, men det blir en svullnad och så trycker det neråt på något vis mot andningscentrum och så kan det sluta fungera och då dör man. Och det kallas för second impact syndrome, då man dör av det. Det är ju inte alla som gör det, dör efter att de har fått en smäll till, men många får ju men för livet i form av koncentrationssvårigheter, har svårt att jobba heltid, kan inte fortsätta med sin idrott såklart, skola för de unga. Vi har ju ett fall i handbollen med en ung flicka som har fått sluta, som mamman där har delat med sig. På handbollskanalen heter en informationskanal som vi har om hennes flicka. Hon var 14 år tror jag när hon fick sluta. Det är ganska bra läsning. Oerhört tragisk läsning är det faktiskt. En sport som hon älskar. Hon är 14 år. Ja. Fler idrottare med kvarstående symptom har tvingats sluta. Och hur är det i din idrott har jag skrivit här. Vet vi några idrottare? Ja. Jag kan dela med mig. Jag har ju faktiskt nu 11 år sedan slog jag i huvudet. Och jag har ju fortfarande, jag fick ju 2 smällar ganska tätt. Och det här visste man ju inte för 11 år sedan. Nej. Det i slalomen var det inte så. Nej. På tapeten. Så att man kan ju faktiskt
så viktigt att göra, även för sina hjärnkroppar bara är 7 dagar. Bättre att göra det, vila 7 dagar än att gå med huvudvärk i 11 år. Så är det ju. Det troligtvis kommer jag att ha hela livet. Så är det ju. Så jätteviktigt att man vilar. Sen så tror jag att den går säkert att utvecklas också. Men ja, just att man faktiskt tar det. För det var inget stora, jag var lite medvetslös bara någon minut. Men inte någon så här, lite minnesförlust så. Men det var inget allvarligt. Men just jag vilade inte. Får jag återkoppla på det? För det här är jättespännande, precis som du säger. Jag var bara medvetslös någon minut, det var inget allvarligt. Det är precis det. Det är precis det vi hör. Ja. Det var inte så allvarligt. Nej. Du har fått en hjärnskada. Mm. Ja. Det får ju jag ha med mig nu. Ja. Men just att, ja. Det är superviktigt att man gör det här du säger. Ja, men det är bra att du delar med dig, för att det är exakt det här vi hör. Det var inte så farligt, jag var bara borta någon minut. Och vi vet att i hockeyn så har vi ungefär, det är ungefär 4-5 hjärnskakningar per lag och år. Luleå är överrepresenterat, men det är inte för att de har mer hjärnskakningar, utan det är för att de rapporterar sina hjärnskakningar bättre. För doktorn i Luleå är hjärnskakningsdoktorn som föreläser världen över. Och då undrar man, varför rapporterar man inte? Varför rapporterar ni inte? För du kommer exakt där. Men det var inte så farligt. Det var inte så farligt. 60% svarar när de inte har rapporterat sin skada. Varför har ni inte rapporterat det? Nej, för vi trodde inte att det var så farligt. Men nu vet vi det. All smäll är farligt. All smäll är farligt. Bort med spelaren från plan. Hade vi någon innebandy här? Ja. Såg ni den filmen som jag visade när motståndaren kommer blindside och klipper våran kille? Det har ju ni haft innebandyn också i en division 1 match som snurrade på YouTube. Han kommer med boll, tror jag, driver, och så kommer en kille blindside och bara nitar honom. Har ni sett den? Det ska ni YouTubea på. Den är spännande. Han får liksom en, jag vet inte vad det kallas innebandy, inte open ice tackling, men liksom han får en sån otrolig tackling, blindside. Så han flyger som en vant och slår huvudet i. Jag tänker att borde det inte vara så att man då, till exempel om man uppenbart har fått ett skott i huvudet eller någonting, att man obligatoriskt får sätta sig och vila, ungefär som fotbollen nu har gjort, att har du legat ner, då måste du gå av i sidan och så får du vänta ett tag innan du går in igen. Men nu kan man göra det i kampsport, tänker jag. Kan man läkaren, ofta som du har blivit nedslagen eller någonting, ja, då kommer ju läkaren efteråt och frågar hur man, ja, mår. Ja. Så det gör de ju alltid. Ja. Generellt gör de ju kanske inte det. Alltså generellt, om man har gått match, för du kan ju ha fått väldigt mycket smäll, ja, som du har blivit nedslagen. Nej. Så. Generellt så gör de ju inte det, men många gånger gör de det. Alltså just inom våra... Ja. Och då, ja, jag vet inte. Men då vet vi också att smällar som träffar huvudet rakt är inte lika allvarliga som smällar som träffar så att huvudet måste rotera. Ja, lite snabbt om barn. Är det någon här som jobbar med små barn? Ja. För barn är svårare att veta om de har fått en hjärnskada. De blir inte så yra, utan de tufflar på ett annat sätt. Man kan inte säga att de är ostadiga på benen heller, för det kanske de är ändå. Det här är små barn. Men barn är svårare att hitta, upptäcka om de har fått en om de behöver åka in till sjukhus. Därför tycker jag att man ska åka in till sjukhus med barn som har smält i huvudet. Det är här jag vill säga. De blir mer förändrade sitt beteende. Det här har jag inte upplevt själv. Jag jobbar inte så mycket med små barn. Men barnläkarföreningen på hjärnsidan säger att de har mer beteendeförändringar. Och blödningar hos barnen är livsfarliga. Så in till sjukhus. Vi vet ju inte om de blöder, men har de smält in till sjukhus. Så säger de här barnläkarna att barn under 3 år, det är svårt att bedöma. Ja, hur ska vi kunna bedöma barn under 3 år? Jag vet inte.
Samma, det här är samma siffra, 7-13% står det här har dess symptom efter 3 månader. På den andra bilden jag hade stod det 10-15% har dess symptom efter 3 månader. Det är ju samma siffror. Det finns bara ett sätt att se till att barnen inte får hjärnskakning, att använda hjälm. Så när unga cyklar så ska de ha hjälm. Jag läste någonstans att hjärnskadorna har halverats efter det här hjälmtvånget på cykel. Det är upp till 15 år, va? Så det kan ju vara bra. Ja. Jag har en fråga. När det gäller hjälm och kampsport. Ja. Inom boxning har de ju till exempel tagit bort hjälm. Ja. Och det som jag uppfattade var för att det gav en större rotation på hjärnan när man hade hjälm. Jag tror också att det är så. Är det så? Nej, jag vet inte, men jag tror att det är så. Ja. Att man tog bort den på boxningen för att då blev huvudet tyngre och roterade mer. Vågar jag inte svära på, men visst jag har hört det någonstans. Visst, ja, är det? Ja. Vi har haft om det hade något liksom, alltså om det var så, alltså att det sker en större rotation. Jag vet inte. I boxningen så finns det ju 2 läger. Huruvida man ska, om boxning är bra eller inte bra. Det här kan vi prata om en hel eftermiddag, eller hur? Vi har haft exakt samma diskussion i handbollsvärlden. Vi har ägnat ett helt år åt varför inte målvakterna får ha hjälm. Jättemycket diskussioner. Johan Flink på Aftonbladet var på oss och hånade oss och tyckte Peter Käck har ju hjälm när han står i fotbollsmålet. Varför får inte handbollsmålvakter ha hjälm? Och vi har sagt att de får inte ha hjälm för att behöver de hjälm, ett, då kanske de inte ska vara handbollsmålvakter. Då har de fått så många smällar så att de är inte färdigrehabiliterade. Bort med hjälmarna. Nummer 2 är att fotbollsmålvakter har en närkontakt. De hoppar upp vid nick och så får de en armbåge i huvudet. Då skyddar ju den här hjälmen. Nu känner jag vecklar in mig här. Det här jag skippar den diskussionen, för den här diskussionen har jag pratat om på förbundet 100 miljoner gånger. I Danmark tillåter man hjälm på målvakterna. En sån här liten sak. Hittills i Sverige har förbundet sagt nej. På grund av att det inte finns någon forskning på att om man skickar en boll hårt och så får man den i huvudet, så har de gjort studier på att det hjälper inte med hjälm. Lite falsk säkerhet. Exakt. Det känns som man bara blir snurrigare när man får ett slag med hjälm. Ja. Vad jag uppfattat själv, att det blir mera... Jag vet inte, förklara. Nej, men det är ju svårt att förklara. Men jag vill bara... Den här sliden är ju ungar också. De sporter som kräver hjälm ska ha hjälm. Det är jättebra att hockeyn har hjälm till exempel. Det hade de ju inte när jag var barn. Men och unga som cyklar ska ha hjälm, för de ramlar ju ganska okontrollerat. Så kan vi väl säga. Sen får vi prata om boxning och handbollsmålvakter. Det får vi ta sen. Nu ska vi prata om hjärntrappan. Hoho! 24 timmar mellan varje steg. 24 timmar innan man får gå vidare till steg 1, steg 2, steg 3. Så att hjärntrappan tar alltså minst 7 dagar. Hjärnan återhämtas efter 10 dagar. Om man inte blir bra så får man backa till ett steg som där man mår bra. Det är här man fastnar. Backa till ett symptomfritt steg. Man fastnar på steg 3 jätteofta. Vad gör vi då? Steg 1. Då gör man ingenting. Då går man av plan. Det är ingen aktivitet. Man ska vila kroppen. Man ska vila kognitivt i hjärnan. Man ska alltså inte ha mobilen framför sig. Och målet, det är hjärnvila helt enkelt. Man måste inte ligga i ett kolsvart rum helt tyst. Det blir man deprimerad av. Det vet vi också att hjärnskadade spelare som är borta för länge blir deprimerade. Men man ska ligga i ett svalt rum, inte fippla på mobilen eller datorn, definitivt inte spela spel. Det är absolut no-no. Men man får lyssna på en liten mysig podd. Det får man. Om man har en sån här mild hjärnskakning där man inte är kvar på sjukhus. 1 dygn. Ja. Sen behöver man komma över till steg 2. För just det där mörka rummet eller det här ensamma rummet, där blir man, mår man inte så bra. Så upp och gå och promenera. Man får simma, står det här, har de skrivit. För mig är en simhall det absolut värsta tänkbara. Jag får huvudet på att jag tänker på simhallar. Är det någon från simningsförbundet här? Eller simningsidrotten?
Gammal badmästare. Gammal badmästare. Steg två kallar man alltså simning. Jag förstår det, för simning är ju lätt aerobisk träning. Absolut. Men lokalen, simhall. Jag skulle inte sätta min spelare i simhallen. Jag skulle sätta kanske på motionscykel. Och ut och gå. Behöver få upp pulsen lite grann. Dessutom behöver de ut i dagsljuset. Tidsmässigt? Det här är 24 timmar efter... Nej, förlåt. Jaha, förlåt. 20 minuter. Ja. Sen kommer man upp till steg tre. Den svåraste steget. Från att ha gått promenad i 20 minuter och cyklat lite på cykeln. Så ska man då helt plötsligt hoppa upp till steg tre. Där står det, där är målet är ökad aktivitet. Då får man helt plötsligt göra grenspecifik träning. Man får åka skridskor, man får träna löpträning, man får teknikträna med klubba. Alpin friåkning, står det där. Mm. Är det steg tre? Jag vet inte, det står så. Kan man göra det steg tre? Ja, bra. Är det Bamsebacken då, eller vad gör man då? Ja. Ja, nej. Lättare backes. Ja, ja, okej. Alltså det här, ni måste tänka era egna idrotter. För mig låter det här livsfarligt, men det är ju uppenbarligen såklart inte det. Nej. Nej, precis. Men man får inte belasta huvudet. Så ska man då gå in i kampsporten igen. Man kan inte vara målvakt här. Men ska man in i kampsporten så får man göra teknikträning, men inte få slag då, i skallen. Här fastar man. Det här spelarna snurrar. Ja, men det går rätt bra. Jag har gjort mina drills och jag har gjort vad jag ska. Men så ska jag börja skicka en boll till motståndaren, inte bara stå och bolla med mig själv. Får ont i huvudet igen. Jättevanligt att man fastnar här. Fyran. Också den här, ni ser ju, den är gjord för lagidrottare. Det är inte jag som har gjort den, utan den är gjord av lagidrottsmänniskor på IOK. Grenspecifik träning utan kroppskontakt. Att man börjar vara med mer, alltså med i passningsövningar med lagkamraterna. Lite enkel styrketräning. Man får inte köra maxstyrka, för då kommer man upp i jättehög puls. Ja. Och då från, det blir liksom ett ganska stort steg. Först har man då cyklat lite och sen så har man stått och gjort lite teknikträning, kanske lite enkel töjningar och sånt där. Sen ska man helt plötsligt vara med på teknikträning i någon form av spelupplägg. Även om man inte får kroppskontakt så blir det obehagligt ganska ofta när bollen kommer. För det är ju ändå spelare runt omkring en på ett annat sätt. Men målet med den här fasen är ju då öka träningsmängden, koordination och sen så öka kognitiv belastning, alltså öka hjärnans, träna hjärnan. Mm. Ingen gymnastik här, det är synd, för jag tänkte hur vi ska prata om när man ska börja få göra volter, men jag kom fram till att här får man göra en volt, men inte dubbelvolter kanske. Men det finns ju kampsport som gör kullerbytta. Ja. Kryss, ja. Åker på andra. Bra. Här får man göra en kullerbytta, men själv. Ja, det får man. Ja, steg fem. Övningar med full kontakt efter medicinsk klartecken. Jag tycker att om man har haft en hjärnskakning, en hjärnskada och hamnar in i hjärntrappan så ska man ha någon som tittar till en mellan steg 4 och 5 när man ska börja ta kroppskontakt igen. För då kan vi göra en skatttest eller det som finns här på skatten och kolla om det är okej. Okay. Nickningar tillåtna med fotbollen, tacklingar, volter har jag skrivit in här. För jag tror att det är helt okej här nu. Eller det ska ju vara det är helt okej här. Och målet är att upprätthålla, utvärdera färdigheter från träningsteamet. Alltså att man ska vara med och utveckla sin träningsförmåga. Och vi skiljer på return to participate och return to play. Det här är att vara med och träna. Fullt. Vid varje skada, även om det är foten, axel, huvudet,
så säger jag till alla ungdomsidrottare att de måste träna fullt en vecka innan de får tävla. Säger inte det till seniorer som ska spela VM. Där har man kanske en liten annan approach. Men det är vuxna människor. Alla ungdomsidrottare, även om de ska spela USM eller vad det nu kan vara. Det är inte viktigt. Det är jätteoviktiga tävlingar egentligen. Men för dem är det viktigt. En vecka ska du träna, sen får du spela. Steg 6, då är man helt frisk. Då är man tillbaka till idrotten. Man får vara med på vanliga matcher, tävlingar, hästhoppningar, vad det nu är. Och det är då jag kallar det, eller vi kallar det return to play. Då är man liksom fullt återgången. Och för den här människan har det ju gått jättebra. Det har gått 7 dagar. Det händer inte så ofta att det tar 7 dagar. Det tar ju 10 dagar för hjärnan då att återhämta sig. Den här är 7 dagar. Och så säger man, och det har man sagt nu i 2 år i rad på de här hjärnkonferenserna, att om inte hjärntrappan är klar efter 14 dagar måste man kontakta medicinsk neurorehabilitering. Neurorehabilitering i Stockholm, vi skickade vår spelare, han som fick 2 smällar där, vi skickade honom. Tog honom 5 månader och vi var gjorde magnetröntgen, träffade neurolog, träffade mig. Efter 5 månader blev han remitterad till ett hjärnskadeteam i Stockholm. De tittade på honom och sa, vad gör du här? Ja, men jag kan inte spela. Du får inte vara här, du är för frisk. Sen var det bra för honom, för efter han hade fått det och sista magnetröntgen så blev han lite frisk. För att vi vet inte vad som i det här var, att han var deprimerad, att han var orolig. Det är jättemycket som kommer när man får en hjärnskakning. Men tänk om man inte hade blivit frisk. Tänk om man fortfarande hade haft huvudvärk. Då säger Stockholms neuroskadedehab, nej. Vi har inte sådana som dig här. Du är en frisk människa. Fast han inte är frisk för oss. Uppe i Östersund är det mycket enklare. Där får man hjärnskaderehab-teamet efter 14 dagar direkt. Så att, ja, men vi ska veta det. Funkar inte hjärntrappan efter 14 dagar så måste någon medicinskt kunnig ta över den här spelaren eller idrottaren. Vad gjorde han då efter att de nekade? Då hade han träffat neurologen för 3:e gången. Han hade gjort både en datortomografi och de gjorde en sista MR på honom. Och så fick han det här neuroskademötet. Och när han andades ut. Det låter oerhört fånigt för att vi vet att vissa kan inte andas ut. Men han gjorde det och allting faktiskt släppte och så började han successivt och stegra sin träning och sen en månad senare var han med på försäsongslägret och mår bra. Inga tecken efter alltså, huvudvärkar eller någonting. Så det är en jättekomplex bild det här med hjärnskakningarna. Och det här med deprimerade, det är så. Det vet vi att det är så, att de blir deprimerade. Finns det någon närmare än Östersund? Nej, du är ju det landstinget du är i. Det är möjligt att man kan, jag vet inte. Jag tror att man är det landslaget man är i. Vi ska göra så här. Den här får ni läsa på. Jag ska ge ett specifika råd istället. Skolan ska vi ta först. Involvera skolan om det är ett barn. De har fått en hjärnskakning för skolan. Det är precis samma. De har också hjärntrappa i steg. Man kanske inte kan gå på hela lektionen. Man kanske inte kan vara med i matsalen eller på idrottslektionen. Den är faktiskt jättebra tycker jag, den skolans hjärntrappa. Ja. Är tipset att man hör av sig till läraren själv eller ska ungdomen göra det? Eller? Nej, jag tycker att en inte ungdomen. En vuxen ska alltid vara med tycker jag. För att, hej, jag har fått en hjärnskakning, jaha. Så kontakta mentor, antingen du eller med förälder såklart, för att de är ju under 18 då, så ja, det tycker jag. Och då har de i den här har de någonting som heter Return to Learn. Jättebra steg, läs den.
Specifika råd nu då. Vad händer? Och det här är både skolan och i vardagen. De ska äta regelbundet. De ska inte ligga i det här mörka rummet och se på film för de har huvudvärk. Det är absolut nej. Första dagen ska de ligga still eller vara lugna. Sen ska de ut och promenera. Sen ska de gå upp klockan 8. De ska äta lunch, frukost. De ska äta lunch klockan 12. De ska ta en promenad på morgonen. De ska ta en promenad på eftermiddagen. De ska äta lagad mat. Mellis 3, lagad mat 5. Det ska vara så här regelbundet. För precis som musklerna, vi vet, alla vi som tränar vet att vi måste äta ordentligt, eller ni som tränar, för att kroppen ska må bra. Det gäller precis för hjärnan. De här ligger inne och spelar tv-spel och äter hamburgare. De går aldrig vidare i hjärntrappan. Och sen så ska de fylla i ett mål varje dag. Idag ska jag klara att gå upp och laga en lunch. Bra, det är ditt mål, checkbook. Idag ska jag gå på 2 mattelektioner. Bra, checkbook. Vad det gäller med maten är ju, det är precis som med musklerna. Man får inte dippa i blodsocker. Man ska ligga så här i blodsocker för att hjärnans nervceller ska läka bättre. Ni som dippar, eller de som dippar, de läker sämre. Det är inga konstigheter egentligen. Det här vill jag att ni ska kunna efter den här dagen. Alla trauma mot huvudet som vi ser är hjärnskakning. Alla hjärnskakningar är hjärnskada. Det finns inget annat. Ni kollar hur idrottaren mår när ni ser idrottaren där. Iakttar, kanske ringar in lite på ett papper eller memorerar här eller skriver ner. De här red flagsen kan ni i huvudet efter den här dagen. En skakning har ni sett. In till sjukhus. Hjärntrappan måste ni modifiera för er idrott. Den är gjord för puck och boll. Jag har ingen aning om man ska göra boxning. Eller i kampsport. Det är otroligt svårt. Men det är er uppgift. Skolan ska med. Om det är ungdomar. Och så använd hjälm har jag skrivit. Fast jag var en av dem som sa att inte målvakterna skulle ha hjälm. Ja, men på barn som cyklar. Nu ska jag visa, nu är föreläsningen slut, det är 2 minuter kvar. Jag ska visa den här tjejen som, jag vill att ni tittar på den. Titta här nu på Mellegård. Hur får man den här stor, är det bildspel då? Där. Nu ska jag pausa när man ser den. Det är inte här. Jo, där. Fan, såg ni? Varför kan jag inte komma in där? Vi går bak. Där! Oh. Kolla in hennes ögon här. Kan ni beskriva? Jag ska beskriva det. Här har hon fått först ett knä i huvudet av målvakten. Som hon får ett knä i hakan, tror jag, som hon tar upp handen och liksom när hon får en jädras, liksom, aj vad ont det gjorde. Här tror jag inte hon igen får sin stora hjärnskakning. Sen så roterar hon ett halvt varv och dunkar huvudet ner i golvet. Och först så tar hon sig lite sådär för huvudet och sen så bara lägger hon sig ner. Och nu har hon en blick som är helt tom. Hon stirrar någonstans, ingenstans stirrar hon. Och då är hon ju, här är hon ju desorienterad. Hon är inte vid medvetande. Är hon blek? Det vet vi inte, för det här är 2 millisekunder efter hon har ramlat i golvet. Men hon ser inte så blek ut faktiskt. Men den här blicken säger allt, tycker jag. Och det räcker med den där blicken för att man ska veta att det här är en allvarlig hjärnskada. Hon kanske inte skulle ha varit i hallen samma dag eller dagen efter där. Dagen efter. Så att med det här så vill jag avsluta. Tacka. En minut över. Och gå hem och gör en hjärntrappa. Tack själva.